Ja, Niklas Hult, comeback här. 30 minuter idag mot AIK. Och var involverad i det mesta. Hur känns det nu direkt efter? Ja, nu är jag lite trött. Det blev man har mycket energi när jag kom in, känner jag, så pigg i benen och det känns som man vill springa av sig. Det var länge sedan jag spelade så länge, 30 minuter, och det var riktigt kul att få göra det. Du börjar med att göra ett mål. Första touchen. Riktig målskytt. Nej, det var alltså vi dominerar hela matchen. Det är helt sjukt att de lyckas göra två mål och vi ligger till och med under i matchen i första halvlek, och vi dominerar ju allting egentligen och slarvar lite och då får två mål, men jag tycker vi spelar riktigt bra nu i andra. Så fick du en frispark och precis nu i slutet spelar fram Harry Mustafa till 6-2 målet här. Du hade ganska lekstuga på din kant här. Ja, nej, men det var väl som jag sa, alltså vi har mycket energi idag och liksom ville visa mig, och liksom ja, det var väldigt stor glädje att få spela idag. Det trodde jag inte igår när jag var uppe i Stockholm och att jag skulle få spela en halvtimme idag. Nej, det var riktigt kul. Berätta lite om det i Stockholm igår och de besked du fick. Jag åkte väl dit och kände liksom att det har känts mycket bättre nu de senaste, ja, vi kom överens om att det var 28 dagar sedan vi såg senast. Och under de 28 dagarna hade det hänt rätt mycket. Musklerna hade växt tillräckligt bra för att kunna spela 30 idag. Och jag har ju tränat fullt med laget nu i 3 veckor i alla fall. Det kändes riktigt, riktigt skönt att få det beskedet att liksom träningen har äntligen gett lite resultat. Hur ser kommande vecka ut för dig nu? Nu är det bara att träna på så mycket som möjligt. Köra mitt program som jag har fått och ytterligare några övningar. Och sen bara träna så mycket fotboll som möjligt, och så får vi se sen när man kan tänka sig att gå in i lite längre speltid. Är tanke 70 minuter i nästa U21-match? Ja, vi hade väl lite diskussion om att om detta skulle gå bra så vill vi stegra det. Så är det ju, och det kändes verkligen riktigt bra idag. Så tanken är väl att vi ska stegra till nästa match.